Äntligen är förbannelsen bruten. Svensk seger i VM-premiär. Hur lättad är du? Nej, men det är klart att man är lättad. Det öppnar upp turneringen. Man vet att nu är vi verkligen inne i den och har goda chanser för framtiden. Och det är klart att man skulle ljuga om man sa något annat om man är tillfreds med den situationen. Alltså, 3 poäng blev det, men det satt otroligt hårt inne. Hur gick tankarna där i inledningen? Nej, men det är klart att när man skapar så mycket första 20, och tänkte jag, yes, fasen vad bra vi har kommit in i det här. Tjejerna är riktigt på G nu och det här kommer de inte orka i längden. Men sen planade det ut lite grann där kring 25 och vi kom in i lite Colombias spel, blev lite plottriga, blev lite omständiga, började spela mycket sidor istället för att fortsätta hota djupled som vi gjorde så bra i början. Så i halvtid så var väl egentligen det vi sa, hitta tillbaka i ingången tjejer, fortsätta hota djupled och se till att vi plockar fram spetskvaliteterna igen. Och till slut så äntligen så gav vi utdelning då. Ja, i 56 minuter handlade matchen om 3 saker. Jessica Landström, Lotta Sjölin och blågula missar i massor. Sverige skapade direkt i hettan i Leverkusen, men utan att få in bollen i mål. Lotta Sjölin första gången. Sjölin igen. Och så Jessica Landström. Kroppsspråket säger allt. Efter den urladdningen i första kvarten skulle Sverige varit i ledningen med minst 1 mål, med 0-0 i halvtid. Den andra halvleken började på precis samma sätt som den första, med bollar som inte ville in i mål. Dryga minuten spelade när Lotta Sjölin så när kan vinkla in bollen efter en fin framspelning från Caroline Seger. Kort därefter, Jessica Landström frustrerad igen. Men istället för att bli symbol för ännu ett svenskt premiärmisslyckande är det just Landström som blir hjälte bara 34 sekunder senare. Sjölin gör allt rätt och hittar vänsterfoten på Landström. Vild glädje blandad med lättnad när dödläget spräcktes i den 57:e minuten. Äntligen seger i en VM-premiär på 6:e försöket. Då bjuder förbundskaptenen på spa. Det kommer bli fint. Jag kanske hänger på spa till och med. Mål i VM-debuten. Hon trivs på tysk mark. Frankfurt-proffset Jessica Landström. Och hon säger att hon inte lät alla brända mållägen bli ett problem. Så det är grejen med fotboll, man kan inte påverka det som redan har hänt. Det gäller liksom att hela tiden bara vara fullt fokuserad på nästa chans. Så det är små marginaler och ibland så sitter den inte och det går inte att gräva ner sig för det. Såklart att man i stunden blir väldigt förbannad och allting som har med det att göra. Men sen är det ju bara att släppa och gå vidare. Vi taggade på hela matchen och trots att vi har många bra chanser i första halvlek så är det ingenting som trycker ner oss. Vi har moral i gruppen så det är bara att fortsätta och det bevisar ju också, det är bara pinna på oss och sätta den här till slut. Men 3 dunderchanser verkligen redan drygt 10 minuter in i matchen. Fanns det någon fas där ni ändå kände att vad är det som händer? Nej, absolut inte. Däremot kan man tycka att det är jävla typiskt och tråkigt liksom. Jag menar, vad fan, vem ska vara där på mållinjen liksom? Men samtidigt så det är det jag menar. Det går inte att tänka så mycket på det. Så länge man har självförtroende och vet vad man kan och fortsätter göra det så skapar man igen och det gjorde vi. För några år sedan så kanske man skulle ha tagit längre tid för att liksom vara fullt fokuserad igen. Så att det är såklart att rutin har bra positiva effekter på det. Nej, men det var skönt att få göra målet om man säger så. Det var en fantastisk pass från Lotta. Hon gjorde väldigt mycket bra grundjobb där. Och det var bara att sätta dit bollen. Nu har ni de där 3 poängen som kan visa sig helt nödvändiga. Hur lättade är ni? Det är öppningsmatch, det är alltid mycket nervositet så att det är såklart man är väldigt lättad att vi har klarat av det här nu och vi har tagit våra 3 poäng och det som sagt, det kunde lika gärna varit ett annat resultat så att 1-0, vi är nöjda, vi kunde ha gjort det bättre, vi kunde ha fått mer mål men fortfarande, vi har våra 3 poäng. Vi kommer möta 2 bra lag nu här framöver, samtidigt så vet vi också att vi spelar alltid bra mot bra lag så att vi har liksom inga problem med det överhuvudtaget så att det ska bli skitkul, nu är det bara att ladda om och gå mot Nordkorea och gå mot vinst där igen.